Kan I høre mig? Ja. Jeg vil gerne spille et musikalisk stykke, som hedder av Maurice Ravel. Det hedder Vals noble et sentimental på fransk. Och det betyder fornemme valser och fornemme och sentimentale valser. Den här titeln brukte först komponisten Franz Schubert. Och så komponerade alltså Maurice Ravel detsamma. Han var mycket glad på valser. Han har också gjort ett annat orkesterstyck som heter La Valse, helt enkelt, valsen. Så han var fascinerad av det och han bodde också mycket tid till att orkestrera det. Han var mästare till att orkestrera klaverstycken också. Så han behärskade fullständigt de klanger som finns i orkestern. Nu är detta stycke har jag delat upp i tre delar och det är lite av en utfordring för det är inte några söda melodier som man måste tänka sig fram till. Det är lite mer modernt kan man säga, men det är livet mer än 100 år gammalt. Det komponerades 1911. Men man kan föreställa sig att det är ju inspirerat av Wienervals. Men liksom om man sammanlinar Picassos målerier så är ju det inte naturalistiska. Och så kan man säga att Ravels valser är inte Wienervalser. Det är liksom tillsvarigheten till Picasso, vals på Picasso kan man säga. Så kan jag gott förstå vad jag menar. Jag syns det är intressant för det. Ravel har inte skrivit om det, men jag själv gör den förtolkningen att det drejer sig om Ravels frustration, alltså han stod någonstans mellan enpoliteten och dubbelpoliteten. Jag förtolkar det som att Wienervalsen där symboliserar enpoliteten. Var män och kvinnor var kvinnor. Och det var liksom kombinationen av borgerligheten, alltså ett borgerligt samfund. Och Ravel följde liksom en nostalgi över det, sådan förtolkar jag det. Så att han var inte helt inne i det. Wienervalsens tid var ju på 1800-talet. Men det är pastisch, alltså det är... Det är något med Wienervalsen, men det är mycket mer kryddigt med harmonier och så vidare. Och den första delen jag ska spela, det är alltså tre, det är Odes stycke i allt, Ode valser i allt. Och det är tre första, det begynner alltså med Maj festlig vals. Så det, man tänker att det är festivitas, det är en stor fest och man dansar vals. Det andra stycket, det syns jag liknar lite Erik Satie om vi kunde det. Alltså Erik Satie komponerade sina stycken lite tidigare än Ravel. Men det är lite i den stilen, alltså lite meditativt. Och så den tredje sats, den tredje vals, det är som lite älvedans nästan, syns jag. Så god förnöjelse. Jag kan slucka för mikrofonen.